Okej, okay, framför micken igen. Hur är läget folk? Är ny uttercast? Episod 97. Vi närmar oss 100 med stormsteg folk. 97 episoder. Kan ni fatta att jag har babblat så mycket? Jag vet inte att jag sagt det förut, men alltså... Alla de timmarna när jag lyssnar på mig, alla episoder, alla kommentarer, alla gillningar, allt bullshit. Hur fan orkar ni ens? Jag orkar inte lyssna på mig själv. När jag går igenom och ser om jag missar någonting, jag bara hur fan orkar någon lyssna på mig? Jag babblar bara massa skit, alltså 90% är bara mina åsikter. Och då och då har jag lite fakta som jag har läst, saker jag kommer ihåg, bla bla bla. Men det är mycket såhär bullshit jag fattar inte att folk bara ah, men det är nice, det är nice. Ni bara orkar plöja igenom. Helt otroligt. I alla fall 97 episoder, hoppas att allting är bra med er, hoppas att det rullar på. Det är bra med mig, lite seg. Det är därför jag har kaffe här. Mm. Jag köpte en så här fyllig jävla mörkröst, röst. röst. Mörk röst, se, bra, fucka upp allting. Ja, vi lyssnar på dig utter, när du kan prata ordentligt. Jag kan inte prata ordentligt, okej? Okay? Jag köpte mörkrostat, fylligt mörkrostat kaffe. Och det är ännu starkare. Det här kaffet är typ... Det kan väcka liv i en åsna. Allvarligt, det kan väcka liv i en åsna. Om den har dött nyss och någon bara 'Kom igen, ge den fylligt mörkrostat kaffe, ge den nu'. Den kommer att återupplivas, jag lovar. Och alla bara 'Bullshit' Och sen kommer det börja låta som ett mongo man doppar i ett badkar igen. Det är vad som kommer att hända. Den där kommer flyga upp tack vare det här kaffet. Jag vet inte varför jag inte kan prata. Min tunga är typ fucked, det är över. Vi får se hur det går. Det är vad som händer. Det är det som är grejen med en podcast. Det är det jag gillar med en podcast. För ingenting är så här planerat. Jag kanske har ett par ämnen jag ska prata om. Men ingenting är planerat i helhet. Utan man bara babblar på. Och vissa dagar då är hjärnan fakt. Man kan inte prata. Tungan fastnar, det är över. Och det är mer äkta på något sätt. Och vissa skulle bara “Men du får du redigera om och göra en, göra en till video” Men det känns inte bra, okej? Okay? Det ska vara så äkta som möjligt, det ska inte vara redigerat, det ska inte vara typ “Det här är mitt rätta jag” och sen fejkar man sönder, det ska inte vara så utan det ska vara jag som babblar skit. Det är en monolog som ni lyssnar på. Och i monologer, ibland fuckar man upp. Okej, okay? det är vad som händer, det är vad som händer. I alla fall, vad fan har hänt sen senast? Vad fan har hänt sen senast? Jo gjorde ju något så här oväder i Afrika just nu. I Mozambique, södra Afrika, så har 700 000 människor drabbats. Och den här jävla cyklonen, vilket egentligen är typ bara ett oväder. Massor med regn, massor med storm. 700 000 människor har drabbats i södra Afrika. Som att de inte har det illa nog i Afrika. Fucking svält. De dör i förtid, kastar ut sina ungar när de är sju år för att de håller på med häxkonst, bla bla bla. Mest en ursäkt vill kasta ut sin unge. Och de håller på att svälter ihjäl och det är för jävligt hela tiden. Och sen kommer den här stormen också. Alltså om det finns en gud, han är allvarligt bara FUCK YOU Afrika, allvarligt. Jag vet att ni kämpar men nu ska ni få se på mig för jag är gud och en sadist. Boom. Och så tror folk på gud. Om han finns, han är en fucking sadist, han njuter av att plåga folk. Och det är ganska uppenbart. Om oh, det är bara ett test, kom igen, jag är religiös, det är bara ett test. Gud testar oss varje dag. Mm, vad säger som att ge oss någonting bra? Om vi alltid gör det test som är från helvetet betyder inte att Gud är mer djävulen än djävulen själv. Betyder inte det? 700 000 människor har drabbats i alla fall i Mozambik. Och det är så här, typ 80% av de större byarna där har blivit liksom bortspolade av vatten och det är över. Det är fucking över, det är över. Allt jag säger är att det är, bara, det är bara tur att det är där, okej? Okay? Det är tur att det är i Afrika för det är inga riktiga människor, eller hur? Det är så det funkar. Det är så vi människor här i Liksom Sverige skulle resonera. Ja men det är inte här och det är tragiskt men det är i alla fall inte jag och min BMW. Nej men tänk om det är du och din BMW. Skulle inte du, skulle inte du vilja ha sympati då? Skulle inte du inte vilja att någon brydde sig? Jo, jo, jo i och för sig det kanske Men det är ändå inte, de är ju inte vita heller. så alltså man ska inte säga det högt men de, de är ju bruna. Okej, okay, men du vet om att det är fucking det värsta ever. De svälter och det är tragiskt. Det är människor som människor. Ingen bryr sig så länge det inte handlar om här eller hur? Inga riktiga människor, fuck Afrika, det suger. De kommer ju ändå dö där, <går> De ska De skaffar så jävla många barn, det är deras eget fel, blablabla. Bla bla. Men det är väl inte deras eget fel att stormen kommer? Det är bullshit, det är miljöförstöringar som vi vita människor har mejat ut. De är ingen miljöförstöring, det är en fucking cykel där. De sparar ett år för att köpa en cykel och sen så kommer stormen för att vi fuckar upp hela skiten. Allvarligt, isbjörnarna drunknar, vi sitter i våra lyxbåtar, pumpar ut olja i hela havet och sen dör folk på andra ställen för att det blir fucking kaos. Det blir mer och mer stormare skit och det är fan på grund av oss. Mestadels vita människor, så vi vita människor är egentligen sämst. Det är det som är grejen här. Det var inte det jag skulle prata om, men sånt här skit är jag i att ingen bryr sig, det handlar bara om dem. Och pratar man om folk, eller pratar man med folk snarare om det här som händer överallt i världen, då lyckas folk ändå göra om det till att det handlar om dem. Allvarligt, de gör om det till att det handlar om dem. Jag pratar om att folk svälter i Afrika, så skrek om det i min klass. Och folk bara 'Ja, men vi kastar ju så mycket mat här i Sverige' Jaha, hur är det relevant? Vi kan inte skicka det dit, det blir för gammalt. Och på något sätt lyckas folk göra om det till, ja men man borde kanske ta sin här mat de butikerna kastar och frysa in själv. Du vet om att det handlar inte om DIN fucking matekonomi, det handlar inte om ditt kylskåp, det handlar om att deras kylskåp och frys är tom. Det är där jag försöker komma fram till här. Och folk lyckas vrida det till sitt egoistiska jävla helvete hela tiden. Och det handlar om mig för att jag är bäst. Det är vad som händer när vi vita för mycket makt hela tiden. Då går vi runt och självgoa som fan här borta. Vi borde skämmas egentligen, vi borde skämmas. Vi borde skämmas till botten av våra ben. Jag vet inte så hur mycket man kan skämmas. Kan man skämmas till botten av benen? Googla upp det, fuck it. Nej, det kommer ingen är ingen vet hur man googlar. I alla fall, idag ska jag prata lite om kriser. Alltså, det är mycket psykologi idag. Jag vet att det är långt intro men det är en fucking podcast vi rullar på, bla bla bla. Jag ska prata om traumatiska kriser och utvecklingskriser. Och psykologi är någonting jag brinner för. Det är det jag ska bli och det är kul liksom. Och det är viktigt att ta upp, liksom traumatiska kriser och utvecklingskriser är någonting som alla kommer drabbas av innan deras liv är slut. Förmodligen, okej? Okay? Förmodligen. Framförallt utvecklingskris, men jag kommer till det. Så en traumatisk kris, det är egentligen någonting som uppstår i kroppen när det blir för mycket för dig att hantera. Och många gånger kommer sånt skit, du blir liksom med om någonting förjävligt. Typ som att en, någon i din familj går bort till exempel. Någon dör, typ din morsa, din farsa, din farmor eller någonting. Det blir för mycket för dig att hantera, så du hamnar i en traumatisk kris. Och då finns det olika faser man hamnar i. Första är chocken. Alla vet vad jag snackar om, det är så här typ när man typ låtsas om som att ingenting är fel. Nej, hon kommer tillbaka, det kommer bli bättre. Det är såhär när man typ... Man kan liksom inte ens acceptera att det har hänt. Man är i chock liksom. Man sitter och intalar sig själv att ingenting har hänt och bla bla bla. Och det finns massor med olika saker som kan hända i, liksom, när man är i chocktillstånd. Man kan bli som ett barn igen. Man kan liksom gå ner, man kan regregera som det heter, man går ner i ålder. Och så kan man bete sig barnsligt, för att det blir för mycket för hjärnan. Hjärnan bara okej, okay, vi är fucked nu, vi gör om hela skruven och vi skruvar ut halva liksom. Det är vad som händer. Man är i chocktillstånd, man kan inte ens fatta vad som har hänt. Men sen med tiden, då kommer orienteringsfasen. Det är då man verkligen börjar greppa den. när chockfasen börjar försvinna, då börjar man inse vad som har hänt. Och då börjar man bearbeta, jag tror det är bearbetningsfasen tror jag det heter egentligen. Då börjar man bearbeta skiten. Och wow, shit, hon har dött. Det är sinnessjukt. Och det är då och då man med börjar fatta vad som händer. För innan då är man liksom och sväva bland moln, man har knappt tidsuppfattning, man är, liksom, bryr sig inte ett skit. Men nu börjar man förstå saker och ting. Och det är nu tårarna kan börja komma liksom. så här Plågsamma smärtor, liksom. man blir helt knäckt blir man. Man kan få svårt att äta, man kan liksom bli, få liksom problem med tabletter, man kan få problem med alkoholen. Allting kan bara eskalera på grund av den här traumatiska krisen som händer. Det är helt otroligt. Men sen måste man ta sig igenom allt det här skiten. Och traumatisk kris det är ju någonting jag har varit med om. Herregud, när min morsa dog så hade jag definitivt en traumatisk kris. När min farsa dog hade jag definitivt någon form av traumatisk kris, för jag var så liten. Men liksom, det här är som liksom, jag förstår vad jag snackar om här, och det är helt galet. Jag kommer i ihåg min morsa dog till exempel, när jag var i chockfasen. Det enda jag gjorde då var att jag stod och, stod och torka på spisen en timme med en disktrasa. Det var inte ens skitigt på, på spisen. Jag bara stod och torkade, stod och torkade, sen bara vafan städade jag för? Vad fan håller jag på med? Jag visste inte ens vart det var. Det var chockfasen, helt galenskap. Men nu när vi har kommit till att man börjar greppa vad som har hänt, det är då allting kan börja liksom bli ordentligt jobbigt. Och då måste man ta sig igenom hela den här skiten och det kan vara en riktigt jobbig period och det är då det är viktigt att familj och vänner bryr sig om en och liksom bara är där och supportar den. För att är man ensam då kan det bli så att man åker ner i härvan, liksom, man åker in i tablettsburken och bara FUCK! Det är slut redan på Alvedon! Va fan Jag tar ett par till och sen dör man! Så den här fasen är viktig att folk VERKLIGEN bryr sig. Chockfasen, klart så folk måste bry sig men då är det inte samma sak för hjärnan kan inte processa vad som har hänt. Så det är nu det är väldigt viktigt att folk supportar den och stöttar den. Men då måste man ta sig igenom allt det här skiten som sagt. Och komma till nyorienteringsfasen. Och det är då man börjar liksom bli en ny version av sig själv kan man säga på ett sätt. Efter allt det här har hänt. Och det är då man kan sakta men säkert börja leva sitt liv igen. Och det här kan ta flera år för en del personer att komma till. Det kan ta ett, två år innan man börjar känna sig lite mer som sig själv. För man är helt fucking loss där i början, det är över. Det är liksom är uppe. någon har tagit bort pappret och börjar suga på den. Alltså det är över. Det är en väldigt snuskig metafor. Fuck alltså det här är ingen porrstudio, inte. det här är ingen typ, fucking Brasserins-spelning, oh, de tar ju bort cola, alltså, fuck off Det här är med jag som håller på att slåss mot min egen hjärna liksom Men så här, kriser är någonting folk aldrig tar upp, för det är så här, det här är ett viktigt ämne På youtube gillar ju alla att prata om så här bullshit, alla bråkar ju som att de går i högstadiet fortfarande För att de som kollar på youtube videos går i högstadiet så att det passar perfekt För att eh, när man är 30 år, då ska man bete sig som en femåring i huvudet, eller en tioåring eller en tolvåring. Liksom. Men sådana här grejer tycker jag är väldigt viktigt att prata om. Och eftersom att en dramatisk kris kommer hända folk, förmodligen. Som, det beror helt på hur du är som person, en del personer är väldigt mycket enklare för en dramatisk kris. De kanske förlorar sin sköldpadda och sen flippar de ur liksom. Sen såklart får man inte glömma bort heller att en del personer ska jämt överdriva. Det är ingen fucking dramatisk kris om du tappar din dressing på golvet. Okej? Okay? Det är en påläggskris möjligtvis. Men det är ingen fucking traumatisk kris. Bara tappa tappa dressingen på golvet, vad ska jag nu göra?' Ja? Jag vet inte, fucking ta upp det igen och chilla lite grann. Det finns värre saker än att tappa dressingen på golvet. Men det är en viktig grej liksom. Man kan ta flera år att pusha igenom det här. det är därför det är så viktigt att man bryr sig om folk. Och det är därför folk jämt glömmer bort saker och ting. Folk bara 'Ja men det var ju två år sedan eller ett år sedan hans mamma gick bort. Han borde väl ändå kunna ta sig ur träskigt nu och bete sig normalt igen?' Fast i hans värld, eller i personens värld, så är det helt annorlunda. Okej? Okay? Man håller fortfarande på att bearbeta och försöker komma över och försöker gå vidare efter den här extrema jävla sorgen. Man är så otroligt sårbar också. Man klarar inte press, man klarar inte komma ihåg för mycket saker, man klarar inte för mycket sociala engagemang, utan man är helt knäckt. Och folk tänker aldrig på det där. För i deras värld var det typ ja men det har ju gått tre månader nu. Jag menar Ja men det var inte din mamma som dog, förstår du vad jag menar? Du kan liksom ha sympati, du kan ha empati, men du kan inte förstå det på den traumatiska krisen som den där människan går igenom. Och det är det folk aldrig tänker på, de fattar inte hur illa det är inuti den personens huvud just nu, för att den personen gör allt den kan för att bygga upp sig själv. Liksom, det, personens huvud är helt galet, den använder försvarsmekanismer och allt möjligt skit bara för att klara sig. Det är som är grejen, skulle man känna alla känslor på en gång när man kommer in i en traumatisk kris skulle man förmodligen dö av en stroke. Så vår hjärna, liksom, det är därför vi kör med försvarsmekanismer, ingenting har hänt, vi förnekar det så länge som möjligt. Vi, vi har ingen tidsuppfattning, vi har svårt att komma ihåg saker. Det är vår hjärna som är helt fucking ur balans. Och så står egoistiska människor där och bara ”Ja men nu har det gått tre månader, nu borde man kanske...” Alltså folk kan vara i en chockfas i typ ett halvår, ett år till och med. Det kan vara hur länge som helst, det finns liksom inget direkt recept på så där länge ska du vara i chock. Sen det klart det finns olika typer av chock. En del personer är ju i extrem chock efter en olycka och sitter bara och liksom, upprepar samma ord hela tiden. Och det är ju för att de inte kan fatta vad som har hänt. För att om de har fattat vad som har hänt kommer de få en stroke. Men det är den extrema chockfasen. Men det här är liksom en lite annorlunda och det där måste folk se skillnaden på. Jesus Christ jag babblar idag. Mm. Det här kaffet är något det är någonting magiskt med det. Det är nästan som att man hamnar i en traumatisk kris efter varje klunk. Nej men helt ärligt, så det här är väldigt viktigt att man tänker på den här skiten. Så när folk har förlorat någon de älskar, tänk på det här med traumatiska kriser och liksom hur jobbigt det är för den personens hjärna. Jag menar, stressen och pressen som läggs på personens kropp i helhet. Alltså man är helt skakig liksom. Helt Liksom ditt noradrenalin är uppe i toppen. Alltså du är helt, helt konstigare efter det så det där måste man alltid tänka på. Men folk glömmer bort det där. För det var inte din mamma som dog, eller hur? Det är det som är grejen. Och sen lite mer lättare kriser som kommer hända oss alla. Det är en utvecklingskris. Och en utvecklingskris är exakt som det låter. Det är när någonting nytt händer i ditt liv. Så kan du hamna i en utvecklingskris. Till exempel om du ska flytta till en ny stad. Du känner ingen. Då kan du få en form av utvecklingskris. Och det är lite som en dramatisk kris fast en mildare nivå. Utan du blir såhär orolig, du kan inte fokusera, du är nervös. Allt det där skiten kan hända den en utvecklingskris. Och det kan också vara ifall du ska få ett barn till exempel. Då börjar man tänka, ah ska jag bli en bra farsa, vad fan kommer hända? Jag är orolig, tänk om jag dödar ungen. Det är en form av utvecklingskris. Och det är samma princip när folk börjar snacka om 40-årskriser och sånt. Det är också en utvecklingskris. Och för en del människor, då blir det ingen direkt utvecklingskris när de fyller 40. De ser fram emot det. Och för en del är det typ, nej jag är 40, det är över. Och det kan leda till att de tar självmord på grund av den här utvecklingskrisen. De känner inte igen sig själva, de klarar inte den här pressen. Så en utvecklingskris kan vara riktigt allvarligt också. Det kan bli en allvarlig grej, men oftast är det mer en grej som man kommer över rätt snabbt. Men alla kommer definitivt ha en utvecklingskris. Jag menar det är om du typ går i högstadiet, ska börja i en ny skola på gymnasiet. Då kan du ha en lätt form av utvecklingskris, det ska bli helt nytt. Vad, vilka är de där jävlarna? Och shit, han har glasögon, han kommer slå mig. Ingen med glasögon slår dig, men du förstår vad jag menar. så hjärna fungerar inte så man tänker fel. Det kan bli kaos. Snarare den snubben med skinnjacka och baseballträ som står vid hörnet som du inte kan tänka på för att det är en utvecklingskris. Det är han som kommer banka in din valnöt, men du kan inte fokusera på det. Och sen blir du fucking ägd och dina tänder flyger ut och sen får du en traumatisk kris. Förstår du vad jag menar? Utvecklingskris kan leda till en traumatisk kris. Men det här med kriser är någonting folk borde läsa på och förstå sig mer på. För det är en fucking big deal folk. Det är en big deal. En stor grej som aldrig folk tänker på. Och ibland i vissa situationer då kan en dramatisk kris leda till PTSD. Vilket är posttraumatisk stresssyndrom. Och det här är en riktigt brutal form av en liksom, stresskrissituation situation som slår över hela hjärnan. Och det här brukar, brukar oftast hända folk som har varit med i militären. Eller folk som blivit misshandlade och torterade. Eller typ våldtäkter. Om en tjej blir våldtagen. Det är någonting folk aldrig tänker på, de bara 'Men hur illa kan det vara? Hon blir knullad mot sin vilja och sen är det slut' Jo, men det är livet efter Allvarligt, varje gång hon försöker komma nära en man så kommer hon alltid känna sig osäker Varje gång hon går liksom i mörkren så kommer hon tänka på det som har hänt henne hon kommer aldrig känna sig trygg på samma sätt för att hon har blivit liksom nedvärderad som person. Hon är helt sårbar vid den här situationen. Och hon har posttraumatiskt stresssyndrom. Och när man har det kan man bli paranoid, man kan bli extra känslig för ljud, ljus och man kan reagera på saker som hände under sin traumatiska upplevelse. Så om våldtäktsmannen hade skägg till exempel, då kan du bli rädd för skägg om du blir våldtagen. Alla män med skägg är läskiga och du får liksom en ångestattack liksom, du börjar hyperventilera om du ser någon med skägg, bort från mig ditt svin! Han har inte ens gjort någonting. Men i din värld så ser du våldtäktsmannen igen. Och det kan vara att du reagerar på vad som helst, du kan reagera på konstiga ambulansljud och bli skiträdd. Liksom, du kan se folk i masker och bli rädd, det borde man egentligen bli. De här psykfallen i clownkostym, kommer du ihåg dem? De var rätt läskiga. Men alla de här grejerna kan man börja reagera på efter en, liksom en traumatisk grej, om man blir misshandlad, våldtagen eller vad som helst. Och posttraumatisk stresssyndrom är en riktigt farlig jävla djup krisgrej för att det finns liksom inget botemedel förutom att återuppleva det som har hänt. För i en posttraumatisk stress, då lever man om liksom det som har hänt hela tiden. Så när man drömmer så drömmer man om våldtäkten eller misshandeln, man drömmer om händelsen hela tiden, man ser det framför sig. Man går runt på stan i verkligheten blir paranoid och svår... Massa minnesbilder som poppar upp i sin hjärna hela tiden. har Shit det där det händer nu, det händer nu. Och man kan inte skilja på det som har hänt och det som händer nu. Så det enda sättet att bota det här är att gå till den platsen där det hände. Om du blev våldtagen i en buske och du vet vart det är såklart. Då går man dit. Man tar med sig en person man litar på. Sen går man igenom sakta men säkert. Okej, det var här det hände. Han greppade mig där. Och, liksom, och så ber man dem beskriv situationen, beskriv det helt. För det enda sättet att bota det där är att liksom komma liksom, Man måste vinna över att det har hänt och det händer inte nu. Liksom det farliga är slut. Så man måste återuppleva situationen mentalt på samma plats. För att kunna gå vidare. Och det är många som inte klarar av det här, vi fattar varför. Det är extremt pinsamt, förnedrande och tufft att gå igenom igen. För att det blir som att gå igenom igen på ett sätt. Men man måste göra det för annars blir det bara värre med den här posttraumatiska stressen och i slutändan så kan du dö på grund av det. Du kan hugga någon med kniv av rädsla, du kan bli nedslagen för att de inte fattar vad du håller på med, de förstår inte om att du har en posttraumatisk stress i hela, hela din kropp liksom. Men det är väldigt viktigt att tänka på det här och det är det som gör att våldtäkter, misshandel och tortyr och allt det där är mycket värre efteråt än när det väl händer. Och det är det folk måste fatta när det kommer till såna här saker. Det är allt jag har att säga från dagens uttercast, väldigt djupt, mycket psykologi, lite mer seriös än vanligt. Men såna här grejer måste jag ta upp, för folk pratar bara om bullshit på youtube, sånt som inte spelar någon roll, men det här är en viktig grej att tänka på. Så fucking tänk över den här skiten, och tänk mer på hur ni är mot andra människor. För att de kan ha varit med om vad fan som helst och du har ingen aning. Så tänk på såna saker folk. Och sprid den här podcasten med hashtaggen 'uttercast' överallt. Så hörs vi i episod 98 och snart är vi på 100 folk, det kommer bli hype på 100. I alla fall, som sagt, ni får det så jättebra så hörs vi i nästa Hej och cast